Det blir väldigt, väldigt fint. Det blir alldeles lent. Ska man vara fin får man lida pin. Vi kör hela vägen runt. Mina fem favorithav. Jag börjar nerifrån. 5 kaspiska, 4 döda, 3 röda, 2 medel, 1 sargasso. För där bor en massa sargasser. Gud vad jag önskar att jag var. Någon som ringer. Någon har spilt ut rakvattnet som jag hade med raka med ansiktet på golvet så att det blötte dynorna. Och nu har vi fått använda alls för många ark. De här frivilliga arken jag pratade om tidigare, de har jag använt flera års förbrukning av sådana ark på att torka upp det. Jag blir så förbannad att det alltid ska vara någon ombord som förstör för alla oss andra. Vi som vill ha ordning och reda ombord, vi blir alltid attackerade av den här typen av jävla fripassagerare som tar sig ombord. Och vi är så förbannad, jag är så jävla förbannad när jag ser såna här människor komma. Den här tuben med Karls kaviar som jag hade tänkt rätta upp idag. Den här klämmer på den så kommer ut här. Gå ut på sidan. Försöka ringa konsumentkontakt. Ingen som svarar. Prata med Karl om det att han gör bristningar i sina kaviartuber. Men det är ingen som är intresserad att prata om några problem som jag har ombord. Därför att det alltid ska vara folk som förstör för oss ensamseglare hela tiden.